Eller? Vi kan säga att det är typiskt för den norska. Ja, det vore kul, ja. Taskig kvalitet rakt igenom. Kolla på de här golven liksom. Vilken bil från 2035 borde ändå ha liksom nackstöd. Det är ganska grundläggande. Exakt. Det finns många funktioner som jag kan tänka mig kommer att finnas i bilar om 20 år som inte finns innan. Ja, jo. Typ en krockkudde. Så jag har ett addon för mycket. Du har flera addon för mycket. Stäng av allt som du inte använder. Typ POM PMC. Vi säger bara, lägg in det här. Miss Vago. Du måste inte vara att vi inte kör. Det kan vi inte säga, vi kan ju använda på stövaren och sen så... Vi säger ju typ... Då använde vi typ ett halvår sedan senast. Då använde vi nog bara så en gång och sen sa vi nej, aldrig igen. Never again. Markerade ut Overwatch på kartan. 032-003. Ja, det är exakt det du råkade stanna. Ja, det var lämpligt att stanna. Snyggt gjort, Anton. Tack, tack. Mål. Ska vara döda massa infanteri, det är som är grejen. Jag ser infanteri där nere. Jo, jag har också en överblick. Ser du dem, Anders? Är det vid vägen mellan träden? Det är klart, det var en patrull där som massor i vägen. Var är patrullen? 9. 9 stycken. Var är patrullen, Anton? Den är ju framför gruppen på vägen. Ja, där nere. Vadå? Någonting tar skit på att komma här. Verkligen inte så. Nej, det var verkligen svindåligt. Ja. Vi skulle ju kunna... Det finns... De har en sorts bas där ute, ser ni det? Sydöst. Bäring 122 typ. Ja, jag ser den. Vi skulle kunna åka dit. Oj, där var det också en grupp, ser du den? Ja, jag ser den. Som är på väg dit. De skulle nog kunna engagea härifrån. Avstånd 530. Mm. Vi ska försöka runda lite så att vi bara får dem och inte får uppmärksamhet om de andra också. Ja, men det tror jag är lugnt härifrån, eller? Kan de höra oss på 600 meter? Kanske de verkar vända om också. Vi skulle kunna använda bilen, antar jag, för att ta skydd bakom. Anton vill bara lägga sig. Han hård kille. Han vill alltid ligga. Det är två personer inne i basen. En som ser ut att stå vid en HMG. Mm. Kan du ta hand om Anton? Nej, Anders får ju... Marksman i väret. Skjuter du på HMG? 638 meter till basen. In i basen? Mm. Ser du dem? Jag ser inte, jag får lägga mig lite... Jag ser dem i min terminal. Jag ser den. Han står lite till vänster. I basen. Nej. Jag ser inte. Jag ser om jag kan se han. Vad fan. Alltså kan jag bara ta honom. Jag dör. Har dem. Men jag ser ju liksom inte dem när jag siktar. Jag vet ju vad de är. Ja, men då är det bara skjuta ditåt. Är du redo, Anton? Ja. Ja, jag och Anton tar patrullen då, så tar du gänget i basen, Anders, okej? Okej. Skjuta på tre då. Mm. 1, 2, 3! Effektivt. De har reagerat där nere vid vägen. De har, ja, de vet att vi är här. Men man kan inte lysa längre i basen, så att här är ju tänt. Ja, basen är också... Vilket, det är så sjukt mycket folk där nere. Jag tror att det är till och med två grupper. Ja. Jag vet inte hur mycket går på det. Tre grupper, eller? Nu ska vi se. Om vi skulle kunna ta oss till andra...
Vi har ju en kulle där till 600 meter bort. Vi har en kulle där nordöst också. Oj, där borta också. Rakt österut är det. Vi tar oss till träden där rakt norrut. Där finns det lite stenar att ta skydd bakom i alla fall. Ska vi köra dit? Det finns ju stenmurar också vid den, där nere vid nordöst. Jag tror vi gör det. Häng med Anders. Sådana stenar låg ju bra till. Ja. det fanns ju som sagt några... Det finns några träd där nere vid vägen. Jag antar att vi skulle kunna ta skydd vid dem. Ja. Men det är att köra ganska nära. Vi skulle kunna parkera bilen. Om vi kör typ rakt... Eller om vi kör bäring 80 typ. Ner här. Parkera bilen där som rör oss längs trädlinjen. Tills de antingen ser oss eller vi får en bra position. Och sen... Tar vi därifrån. Ja, testa. Vi testar. Vilket tjur. Vad hittar du menar man? Mm. Ja, absolut. Oh! Inga problem. Inga konstigheter. Det är säkert gamla bättre. Norrhanten är inte uppe i första laget. Tror det är kallt stup hit eller dit? Ja, det spelar ingen roll. Taking it over the sweet jobs. Fågelsången är ny, va? Jag tror det. Mm. Hur ser folk där framme? Jag ser till fordon borta vid vägspärren också. 120, bara 120. De försöker runda höger, verkar det så. Riktigt. Ska vi skjuta härifrån? Eller? Jag tänker att härifrån är nog inte alls språket. De är 250 meter bort. Det tror jag är utmärkt. Alla på position. Jag lägger mig nu. Ja. Jag på position. Ja, då kör vi. Kolla höger. Hur långt höger är du? Hur långt höger kom de, tyckte du? Fick vi alla? Jag såg några som gick höger, jag vet inte om ni fick dem där från Niva. Vi fick ju några. Men på hur långt höger du menar. Jag ser en som lever fortfarande. Bäring 130. Jag ser tre stycken. Bäring... Oh, nice. Snabbt gjort. Men det är fortfarande folk till framme, tror jag, vid vägspärren. Ja. Men vägspärren var tydligen inte en del av uppdraget. Nej. Men vi passar på att mörda dem också. Jag tänkte att vi kunde gå lite längre fram. Jaha. Väldigt långt för oss. Så att vi går en bit fram. Ja. Ta bilen och kör på kullen. Fattat.
börjar närma oss nu. Vart är du nu, Anton? Jag kastar rök. Vilken frekvens är ni på? Trevlan. Nej. Vilken? Va? Vilken frekvens är ni på? 193.7. Aj. 193. Kastar till. Hallå? Så, nu är det rätt. Det var ju folk här borta i bilen. Inte en susning, Anton. Ja, där! Det var den kullen du menar jag. Ja, men då så. Då har jag dig. Ja, bra. Ja, vi rör oss framåt. Jag ser tre personer i vägspärren. De flesta är bakre delen av den. Jag tror vi kommer fram till det sista trädet. Kan du se vår position? Nej, just det. Det är en... jag tror det är en laddare. Kolla vad det är. Jag tror det är min laddare till datorn. Nej, hur är ni i position till dem vi angrepp tidigare? Jag har gått förbi dem. Kan inte se er. Ja, det är det. Okej. Ja, du kan lägga något annat i den, kanske, och slå in. Nej. Anders, ser du stenen där? Bäring 85. Ja. Vi kryper dit. Vi börjar närma oss nu. Som står på vägen i vägspärren, en som ligger framför den på vänster sida vägen och en som står bredvid vägspärren på höger sida. Det är taktiskt optimalt. Kryper fram. Du sitter på en sten, men jag kan inte se stenen längre. Där. Nu ser jag stenen. Vi är väldigt nära nu. 50 meter till bilen. Helt röd. Ser ni kontakterna? Ja, det gör ni. Är det på Anders? Ja. Få dem, Anton. En som kommer fram vid bilen. Vi går fram mot bilen nu. Fattat. Sen springer. Jag ställer om bilen. Han är nere. Det verkar lugnt. Kan hon ta dig ner? Ja, kom an strax. Tror du någon skada av granaten, Anders? Just det, jag kan kolla det. Self-treatant. Jag blöder i alla fall.
The patient is bleeding. Jag kan bara få upp det. Nej, det kan jag inte alls. Bandagerar du dig själv? Nej. Jag kan inte använda bandage för mig själv heller. The patient is bleeding. The patient has already lost some blood. Jop. Jag kan inte bandagera mig. Jag ska se om jag först diagnostiserar dig. The patient is bleeding. Treat. Blöd. Ja, jag kan inte bandagera dig. Jag kan få blöda för lite. Kanske. Jag ser folk härifrån österut. Ja, vi kan... Hoppa in i bilen nu. Vi kan inte döda alla på kartan. Det skulle ta hela dagen. Men... jag tror att vi skippar hela Shack-Shack-området. Om du kör... Okej, du kör från hela vägen. Det går bra det också. Vad säger du jag ska köra? Ja, men sikta mot vägen på 040. Så det är bara rakt norrut nu. Okej. Sen så följer du den tills 019 typ. Okej. Ja, precis. Offroda nu och så kör du rakt öster. Ja. Så vi är fucking on point! Nice. Till the forming up point. Offroda är intresserad på att ha sådana helt plötsligt. Mm. Den andra gör. Nu är det utan fart här. Väldigt nära nu. Ja, men det här är bara forming up pointen vi är på väg till. Det var en break här. Men jag vill ha knivvässaren. Pappa fan knivet. Hur var det där bandet där inne? Bandet. Jag har också en knivbössa. Vill du ha en, sa du? Ja, jag har redan en, jag har två. Men den där knivbössan skulle vi kunna, det kunde vara blandat. De som står där nere på berg under 21, 900 meter. Det känns ju ännu gjort upp det. Det känns som mer öster än vad objektivet faktiskt är. Ja, det är liksom väg. Objektet är inte på en väg. Nej. Så. Det vi tittar på är ju mer... Det är norr om Husro Machumun. Jag tror det är de vi kollar på. Och det är ju... Vi ska betydligt mycket mer västut än så. Men det är nog på de där... Nu ska vi se, hur ligger det till på kullmässigt? Så det är den bakom... Kullen. Exakt, den är bakom den här kullen. 57. Exakt. Så vi måste nog ta oss till den kullen. Och sen kommer vi att vara jättenära istället. Men vi får göra så. Parkera bilen på den här sidan av den kullen. Och sen så går vi upp. Yeah.
Är det fina paket? Jag vet inte, jag kollar det också. Jag tänkte så att... Jag såg inte det när jag köpte det. Jag hoppas det passar ändå. Ger den alltid ur hos dina föräldrar, Anders? Ja. Det blir så. Imorgon. Oj. Oh, något så skönt. Vad ska vi göra mot det? Och du kommer från öst, va? Ja, det kändes så. Jag ser folk som springer. Nej, 100. Scanna med thermos, men jag hittar inga. 1,1 kilometer för 108. Nej. Det är en kille som kollar rakt mot oss inifrån stanen till öster. Bäring. Ja, där är jag. 113. 115, ja. Ja, det är en tungkulspruta där på 650 meter. 085. Det är en bil ju som kör. Det är en technical. Den försvann sönder bort. Nej, 70 var den senast. Vart ser den annan på? 085. Det är en technical till på väg mot oss. Vart då? 83, 900 meter. Jag kör, den riktar rakt mot oss. Jag ska köra mot oss. Ja. Ja, där är han. 085. 650 meter på vägen. Till vänster om tvåningshuset. Där är den HMG. Ja, där! Jo, det var säkert han som sköt. De satt på absolut stridssugnet. Där Anders kunde ta ut utan problem. Kan du ta han då? Den där, ja, okej. Okay. Jag samma. Lägga mig. Static MG, 600 meter, due east. Ta den. Skjuter för långt. Åh, fick han. Snyggt. Det där duger. Kan du ta killen som ligger bredvid han också, ifall han skulle hoppa in i HMG? 6.30 dit. För lågt. Oj, nu kommer teknikalen svinnära! Upp, Anders. Upp. Anders, upp. Teknikalen är svinnära oss. Vart är någonstans? Det var precis fast. Hubba var nära. Ja, gunnen är nere. Jag hör ingenting heller. Fick du gunnen nere? Ja. Jaha, i teknikalen? Ja. Ja, utmärkt. Det är folk på väg mot oss. Bäring 100. Som funkar. Det är Viktor. Får du upp honom? Ja.
Är du klar? Hej Anders. Jag ska ha morfin av mig också. Jag kunde inte bara skära dig. Du, kolla. Action cancel, brudan. Var du, Victor? Jag mår fint. Eller, ja. Fint åt dig. Jag kan... Ja, det är ju bäst. Injicera mig själv med morfin. Ja. Jag blöder. Står du inte att du har in pain? Ta hand om din egen, eller? Jag får emot oss 300 meter härifrån. På kullen. Jag måste komma upp och... Stod en jävel där. Vart är de? Jag fick en. Jag trodde att han var nere. Han är nere, tror jag. Jag tror att vi kan inte få tag på honom heller. Han är fast inne i gunner-grejen. Jo nu. Man kan ta unload patient kan man göra. Det är inte Anton. Unload patient. Nu ska vi se. Jag kan ta honom. Ja, okej. Okay. Ska vi bandagera på honom först? Fan, epen. Rätt in i hjärtat, Anton. Hoppas det smakar. Ta honom, Anders. Bäring 130. Precis när jag ska ge dig morfinet. Jag fick han. Så jävla otacksam, Anton. Här kommer jag med fint... Fina grejer. Fint morfin. Och det bara springer iväg. Cancelar action. Jo. Nej, det är sådär. Sitt och ta emot. Om det är jag. Ska du ha en till eller? Jag ska se hur jag mår. Ja, jag har light pain fortfarande så det kan vara bra. Nu är du. Gött. Gött. Jag tänkte att jag hörde någonting om att våran hunter var trasig. Ja, den är trasig. Det byter till den här rebellformen. Men vi skulle ju kunna säga att vi har reparerat den. Äsch, vi tar den här rebellglidan. Den går utmärkt. Den är bara... Hallet är lite. Hallet är trasigt, men det gör ju ingenting. Eller kosmetiskt. Ja, oh! Precis. Nu ska vi se. Vilken kulle var det ni vill sikta på? Är det den på... Det var den kullen, va? Ska jag köra mot nu? Visst måste det vara den? Jag tackar Victor, vi var just där nere. Jaha. Ja, det är det just där nere. Där var det folk. Ja. Vi hoppar ut då, då behöver vi inte ens bilen. Nu ska vi se. Anders, det finns en... Här, till höger om oss har vi några schyssta stenar. Ja, där. Tre nere. Vem är det som är nyfiken, Anders? Katten.
Jag lämnar framåt lite. Två där nere. Det här är verkligen värdelös position. Oh. Det är ett uns av skydd. Jo, det är två kvar. Jag fick han, tror jag. Ja, det fick han. Jag provar runt vänster lite. Minst en kvar nu. Ubba. Du blöder för fan nu. Jo, jag fixar det där. Fick du upp han eller? Ja. Det är folk nära, 320 meter. Bär en gunna på några två stycken vid några stenar som ligger. Är de nere i dalen eller? Ja, precis. De är ganska nära bilen. Lite norra om bilen. Så jag ser inte bilen. Jag ser en i alla fall. Måste vara en till som gömmer sig bakom stenarna. En nere. En till nere.
Var är du, Anton? Jag är i basen, jag rör mig fram bilen nu. Vad är tekniker som har vi tagit ut? Det var tre stycken för. Ett helt gäng. Jag kan inte se Anton. Hörs mot bilen. Se andra Anton. Du får inte veta bakom bilen. Nope. 20 meter från bilen. Nope. Jag är helt säker på att du inte är där. Jag är vid bilen. Måste vara en annan bil. Det är den blåa, eller? Ja, precis. Nope. Du är inte där. Du förklarar saken. Nu är jag där. Du är osynlig. Jag satt och fixade respawn. Jag tror inte du skulle hinna komma upp igen. Går du att köra, eller? Okej, vi tar våran gamla. Vi kommer ner till dig. Jag tycks ha skett ett mirakel. Har du något nytt eller? Nope. Så här man ska stå. Kill HVT, eh? Det är bara här nere. Ja. Vi kör upp på kullen här till sydöst då. Kolla vad vi kan se därifrån. Helvete de går på bilarna. Det blir ordentliga grejer i Saudiarabien eller vart de här är ifrån. Ska det vara den här Toyota i Danmark kanske? Typ. Avsittning här då. Det är slut på magasin och sånt. Vad är det? Snöret är slut. Köp för mig. En vägspärr på östra bortre sidan av staden. Mycket aktivitet. Det är en HMG där, om jag inte ser konstigt. Nej. Ta tillbaka det där. Det är nog inte en HMG. Hur långt bort är det? Oj, vi har en vägspärr. 800. Vägspärr rakt söderut. Jag har 60. Vi skjuter med HMG om ni leder i Nellan. Den är nära den här alltså. Det var en. Mm. Nej, där står den. Anders kan ta dem som är där nere, så hjälper jag dig Anton. Okej. Okay. Anders, du kan skjuta när Anton kör igång. Okay. Ta den, närmare vägspärren först Anton. Vilken är det? Det är som två där på samma väg. Det? Ja, i slutet av stan och sen så en bit bort från stan. Då tar den som är i slutet av stan. Okej, jag tror att jag vet vilken du menar.
Alltså det är typ trädungen som folk springer i till vänster om den. Exakt. Ja, den 800 meter bort. Nej, 600. 600. 640. Okej. Då skjuter jag på den. Hit it. Snyggt. Ja. Fick jag några? Ja. Såg en och ner. Vart är den nu då? Vid trädet, precis till... Ja, precis. Det var lite högt. Två som står i kiosken där också. Jag hör inte dig. Shit. Två som stod i kiosken. Här med nu. Ja, en träff. Samma träd som du skjuter vid står en kille vid. Till vänster. Ja, nu är han till höger, Anton. Så, du fick han. Snyggt. Nice. Okej. Okay. Ett träd upp, så att säga, från det. Om du tänker mellan de två stenmurarna så är det en kille. Till höger om det är trädet. Lite till vänster har han. Lite högt. I till vänster. Rätt position. Ska på träffa. Så, fick han. Nu är det kiosken vid vägsspärren. Två som står där. Lite lägre. Tar du? Lite lägre. En nere. Nu är det som står inne. Jag vet inte om det går att träffa med rätt vinkel. Står i vänstra hörnet. Jag har bara 30 kulor kvar. Hallå. Du ska skjuta ut teknikerna. Bäring 85. Två tekniker som rör sig runt bäring 80. 85. Vi tar eld nu. Jävlar. Aj. Jag tror du får hoppa ner från den där. Ja, det är tomt. Anders, är du uppe? Ja. Jag behöver hjälp. Eller jag kan fixa det. Det finns skydd i bilarna, Anders. Det är kvuttekniker också. Jag ser folk som springer mot öster om oss. Det är ut en gunner i alla fall. Den andra är kvar. Jag har fått tajt med ammo. En tekniker som rör sig med en grannar bakför. Det är jäkligt mycket folk där bortom stan. Mm. Och där är teknikern också, jag ser den absolut. Mm. Vad har vi för ammo i andra bilen då? Har vi kollat? Nej, inte har kollat. Här finns det resurser. Ska fram den, kan vi panga lite. Här på stryk, nej. Öka bak. Står där en tekniker på vägen. Jag körde förbi precis. Ja. I höger om vägen bakom några träd. Okej, den var lite. Skjut inte på den, Victor. Den andra är tom också. Skjuter för lågt. Där, du fick han. Jag går på bortre vägsspärren nu. Jag ser knappt... Oj, jag ser en tekniker som rör sig. Bäring där.
Nordöst, uppe på berget. Nordöst. Det är ingen tekniker, det är bara lastbil som skiter den. Okej, okay. Den sprängdes. Något sent nu. Bra träffat av mig i alla fall, om jag får säga det själv. Det var en kille på 650 meter i den här bunken. Lite högre. Där lite. Där har du 900 meter ungefär. Laddar om. En bäring 70, 570 meter också. Slick bland träna, va? Det är ingenting där, skjuter Viktor. Jaha. Okej. Okay. Det är fortfarande två man kvar. Bara skrika vart de är. En bäring 073. Jag tror det är samma kille. 073, 550 meter. Det kan vara sådana dåliga två träd. Lite vänster om det. Och träden. Kolla. Snabbt enkelt. Oh, nice. Men 50 kaliber sprutan är helt sinnes. Mm. Ta jävligt bra. Kast med skott. Kast med skott! Man kan ladda. Du lyckligtvis hade den här bilen massa ammunition på sig. Men kolla vilken tur. Ja, det är. Skjuter du vapen, Victor? Ja, det gjorde jag. Jag råkade ladda fel loadout tydligen. Här ska vi se. Medic. Så. Men då så. Mot nästa mål. Jaha, är det Arsenal? Vänta lite bara. Anton bygger till sniper. Yeah. Yeah, bitches. Come on, roll. Give me more traces. I want them traces. Want some traces from me. Jag vill se, vi kan göra en sån här loadout. Yeah, 18 mag. Mr. Sniper. Hello, Mr. Sniper. How are you doing? Oh, very well, thank you. Det är något fel på er. Vad är det? Det är något fel på er. Så, kolla vad fint. Har du något nytt uppdrag eller? Kommer. Men varför har du inget nytt uppdrag nu, Anton? Du har så jävla bråttom, Victor. Du har så jävla bråttom. Jag har inte tålamod. Mm. Mm. Det är som är befälet här, undrar jag. Ja. Alltså. Är inte varmt i öknen med de där svarta kläderna? Jag har alltid undrat. Så här är solnedgången, så är det ju. Det är kallt på kvällen sen. Det här var klädd helt svart. Nej, har noterat så har det inte blivit mörkt än. Det stämmer. Under anledning. En sekund. Det får du ha stoppat tiden. Ja. Hopp. Är det Maja Kofsympatisören nu igen? Sista gången sätter stopp för våra operationer. Ja. Jag har en idé för vårt nästa uppdrag. Fara till norr om Stockholm. Det, ja. Jag vet inte vad jag ska säga om det. Det blir kul att kolla på den här filmen sen. Har han spelat in från början eller? Jo ja. Nej, jag spelat det. Okay. Men du började tro typ när vi började kriga. Nej, från början. Mm. Fast jag avslutade och började om. Det blev connectat för sista gången. Jag fixade chansen. Mm.
hitta runt. Ja, det springer han i alla fall. Hör han oss? Anders? Hallå? Ja, jag hörs, ja. Nu? Ja, nu så. Ja, det är hela konversationen. Fortfarande inget? Nej, jag hör ingenting. Vad händer här? Hörde du och visa? Vadå står så här? Varför kan jag hälsa här för? Vadå går så här? Det verkar jättekonstigt. Det är inget tråsk för. Tvångsinläggning för Anders, tror jag. Mayday, mayday. Vad gör han? Jag kan inte röra mig normalt, jag måste backa. Oj, det var bit. Oj, vad långt bort. Ja, men det är bara... Jag kan inte använda musen för att styra. Vi kanske kan säkra en helikopter någonstans. Men har du tryckt någonstans? Stjärna eller så att du tittar runt dig, eller? Ja! Vi kanske kan säkra en helikopter någonstans, Anton, på vägen. Ja. Frågan är om det är mycket... Det här med AA på vägen, det är det. Det är jättemycket AA på vägen. Har de AA? Ja. Fan. Jag tror det spanar en helikopter bakom oss, eller? Det var det. Jag har inte förut att det finns, de har effektiva element mot helikoptertrafik. Ja, okej. Okay. Vi får köra då. Visst var det så att de här bilarna hade fullt med ammunition igen? Ja, bara den andra typ. Sälta. Hoppa in. Ut. Då är jag. Oh, han hoppade någon ut. Nej, jag är inne. Nu ska vi se, vi ska typ rätt norrut. Det är andra hållet. Motorn är trasig bara, eller halvtrasig. Ah. Den rullar på bra, gamla Bettan. Nord-nordväst ska vi. Oj, vad mycket mörkt det blev. Långt fram. Kör på en sten i den här farten, tror jag att det är kört. Jag menar, skulle jag köra på en sten? Jag tror aldrig det har hänt förut. Nej, aldrig. Då måste vi flyga. Jag kan inte komma på senast. Det blir en night vision goggles igång. Anton snabbar upp tiden. Är det för att Jander får nu, du är fullt uppklädd sig helt i svart. Ja, precis. Klokt val, som är fast i hand. Den här sekunden smsar jag när jag sitter där. Jag vet inte hur det kommer sig. Hör du, Maja? Ja. Vi har teorier om att hon stödjer Carfogressors. Slåss från andra sidan. Sympatiserar med dem. Frågan är, du får göra sån här när man åker in i USA och check med henne. Någon gång har donerat pengar till en terroristorganisation. Vad tycker du om Carfogressors? Vad tycker du om Middle East Rebels? Middle East and Bindestake Rebels. Farligt att prata armarna om man går igenom säkerhetskontrollen. Ska vi säga mycket? Hur bara, går jag säkert på spacke när man har trasig motor? Mm. Ska vi se, vi ska kunna stanna på det där berget. Typ där va. Det blir inte Ove. Och den är då på 038. Okej. Ja, då fick man helt plötsligt 4000 mindre i lön. Jaha. Du var sjuk. Nej, jag känner... Ja, det är för folk. Nej, 45. Jag kan skjuta. Vart? En static machine gun. Nej, nej, nej. Då kör vi vidare, tror jag. Innan de får... Det är mer folk till höger. Ja, men jag tror att vi... Grupp till höger. Vågar vi? Eller ska vi bara köra? Vi kör bara. Men det är ju natt, men... Du natt. Här är folk med köpebilen. Nu är det kört. Vad var det där, Victor? Hörs för bilen nu. Vad är det fan? Det är ingen sten här. Var den jävla busken som gjorde det? Det kanske är slit och så. Är det AGM eller? Eller någonting.
Jag rullar inte på igen. Nu verkar den funka igen. Så. Vad? Det verkar inte funka igen. Asså? Ja. Delta då. Jävlar! Hopp! Den har flygat. Jag har inte bara upp den. Har den gett upp den här? Ja, nej bara. Gör vi så här. Det fanns ju bilar på det här sköten. Oj, vilken fin med dörrar den här gången. Mm-hmm. Det var skräp. Den gamla bettan har gjort sitt. Mitt listen. Man har ju på motorn direkt. Det här är draget. Mm, den svarar. Kör ni G-krafterna, grabbar? Ja, bilen går bra. Jävlar, nu hoppar det till. Ja, var det taggar? Ja, taggar snabbt. Ja. Satt. Ja. Anders lose connection. Jo. Vad var det som hände? Jag kör på en sten. Jaha. Eller jag menar, vi tog någon konstig raketeld som jag inte såg. Kom från ingenstans. Eller hur? Nu ska vi se, jag har de i uniformen va? Nu flyger vi, tycker jag. Det kan vi göra. Oj, du slänger ut nya solslampor. Yeah. Yeah! Det ska vara ljust ordentligt. Yeah! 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 Ja, du kör en sån, du. Scar H. Ja, men nu bytte jag till det, men du skulle ha ett en sniper. Ja, men nu får jag tillbaka till min standard. Då tog jag min marksman loadout och min medic ryggsäck. Ska jag skjutas på håll, ska jag skjutas på håll. Hej Anton! Ja, Anders! Du har mjuta micken igen. Anders. Tjena! Hej Anders! Det var en ride. Joy ride. Jo, vi tog några raketeld från ingenstans. Fan vad som hände. Ni kommer att se sen, när jag laddar upp videon, att det kom en missil från ingenstans, bokstavligt talat. Smack bara på oss. Det var lagga fast för mig och sen var jag död. Ja, det var det som hände. Det var lagget. Det var skitserver vi spelade på. Vilken ska vi flyga då? Ska vi flyga något med lite skydd istället för Little Burden? Så jag försöker rensa bort lite av nu. Jag flyger. Så, jag vet inte, vi kanske ska ha en pony och en Little Bird. Vet du? Oj! Anton är ambitiös. Vi har massa tanks också. Vi skulle kunna åka med tanks hela vägen. Det kommer ta en jävla tid. Ja, man kan ju slingloada dem. Varför har vi inte tänkt på det? Det hände då magiskt att vi kunde ta oss dit snabbt med en tank, så.
Vi kan ju slinglåda dem som sagt. Ja, men går att slinglåda tank så tror jo. Jag inte det. Jo, men jag, med huronen. Kör fram tanken. Jo, men vi... Jo, nu blir jag taggad. Slinglåda. Jaha, du ska... Ja, ah, okej. Okay. Jag får inte sitta i den här. Nej, så här måste vi sitta i stridsvagnen och skjuta från luften. Nej, vi släpper ju ner den, eller vadå? Nej, men medan vi flyger så skjuter vi från den. Ja! Det verkar också mörkt ut, det verkar inte alls gå. Jag sa ju det. Det är för tung. Om du tar något annat fordon då? Alltså något annat av någon pansar tänkte jag. Det kanske är Nordgrenen som inte har någon inställning. För jag är rätt jag säker på tror att det är för tungt med... sitt svagn. Prova den här. Nope. Hej. Jag kan plocka upp de här små grejerna. Ah, men då var det här kört. Då skiter vi i slingor. Jag har en autoslammer här. Vart det här då? Under dig. Jo, den kan jag blocka. Eller någonting i tältet kan jag plocka. Anders körde just ut en fyrhjuling. Ja, kanske det som kom upp då. Vänta. Jag vill ha mongo-helikopter. Är det någon som kör bort fyrhjulingen? Är det därför? Nej, det är så styrt. Ska jag flytta den till den bättre positionerna? Nej, jag vet inte. Det är ingen idé att slänga lådan fyrhjuling. Men jag tror det var en tank, så strunt samma. Det ser roligt. Vad är det jag plockar upp nu? Fyrhjulingen. Du sitter fast där. Jo, den är fast nu. Droppa in Anton. Ja, kommer. Okej, kör Viktor.
Vi kan inte ha slinglåd och GPS igång samtidigt. Försvann Anton. Det är hans eget fel i så fall. Han sa att han var kvar i basen hela tiden. Men han tänkte mig. Jag såg han. Jag vet inte. Han teleporterade sig. Är Anton i radar? Håller det? Jag tvivlar på det. Jag menar radio, inte radar. Kör vi över 300? Hur är det att flyga med? Det är riktigt bra. Det är riktigt stabilt. En quarterback som går i 340 kör i timmen. Inte dåligt. Victor, hör du med? Jajamän. Jajamän. Ja, nice. Flyger du i kapp oss eller? Ja, precis. Vi börjar ner för landning. Vad sa du? Vi börjar ner för landning. Flög alldeles för långt. Jag hör det inte dåligt. Take fire! Ska vi ta gnäll så mycket, André? Hur hör du mig nu? Sådär. Jag är 5,5 kilometer från dig. Nu då? Och på landa Anders nu. Ja, nu låter det lite bättre. Jag kommer över ett berg. Jag släppte Anders nu. Landa helikopter. Ja. Okej. Okay. Vad har vi nu, Anton? Har man kört LC skärt på kartan? Okej. Kommer. Jo, han är på G. Jag pratar med han i långdistansradion på... Ah. Borde han som kommer här? Är en hamn inför det? Vad är det? Jag ska tro att han flyger pony. Han tycker om att skjuta med ponys, Anton. Jag hade helt rätt. Vill du ponyskjuta, eller? Ja, jag skjuter lite från nordväst. Och det är målet. Vi far in ditåt. Vi går mot Overwatch. Ser vart jag har markat ut Overwatch ändras. Mm. Ditåt. På Schweiz, va? Ja. Du kan stanna här, tror jag. Lika gärna. Och 7075.
vi se, 037. Vänta. Nej, vi skulle köra bara rakt norrut till nästa kulle. Vi kör till nästa kulle, Anton. Vad sa du? Vi kör till nästa kulle. Okej. Okay. Vilken bäring har vi målet nu ungefär? Menar du den här? Nej, kör till vänster där. Det är den som går ut. Ja. Exakt, typ här. Rakt norrut härifrån. Kassarna. Vi har valt nya Overwatch. Kan du se oss? Ja, jag ser det. Vi tar härifrån. Hur långt har ni till målet därifrån? Vi har en bunker innanför oss. 400 meter dit. Precis rakt norr, ser du den? Ja, inte riktigt. Den är lite lägre än oss. Om du kommer från öst borde du se den utan problem. Ja. 400 meter. Sa du något? Två nere, en kvar. Två kvar. Båda är på östra sidan. Vänta en. Och skjuter. Bunkern verkar dock vara tom, eller? Kan inte se någonting från den här vinkeln i alla fall. Jag tror att det kommer från nordöst. Det är en massa folk som springer upp längs kullarna. Jag vet inte var han skulle ta vid tung eld ifrån. Ser du gänget som springer nere till vänster om dig? Nej, jag håller på att vända om nu. Sen SMG... Tänk vad äckligt det hade varit om det hade varit natt, Anton. Vi hade kunnat peka åt dig. Eller hur? Kanske inte in i berget nu. De skjuter på en bank 37-700 meter. Mm, jag ser. Även bergen 43 kommer. Uppfattat. Så på att göra det en natt. Håll koll på dem, Anders, så börjar jag kolla stan.
Jag är på strobes. Strobe på. Peka på två killar. Ja, jag fick lite problem här, vänta lite. Regnar det mitt i öknen? Det verkar så. Ser du pekarna? Jag håller just på att starta nu. Hade lite problem med både helikopter och min hälsa. Så himla mjukis Anton. Varför låter vi han flyga egentligen? Ja. Kommer han. Äntligen. Men du är av ålder innan du är på gång Anton. Nu då. Nej, du är off. Där. Nej, du ska mer höger. Jag fick ingen av dem. Men de är på väg upp mot toppen. Jag tror du fick en. Fick jag. Typ ingen spridning alls på den här sprutan. Får lära dig att sikta. Det är en kvar, men skit i han. Jag vaktar honom tills vidare. Ska vi skjuta ner ljusen? Det känns som overkill. Är du på gång för en till run eller? Ja, håll på att vända om nu. Peka på en kille i byn. Är på framsidan av huset. Vid altanen. Glaset tror jag tagits. Sedan. Det är en bunker där, det är någon som står på vägen där bredvid. Jag låser. Oj, stor patrull, Anders. Mer vänster. Kolla, det är jag och låser. Där, jävlar. Stor patrull, Anton. Snyggt. Vi ser vart de skjuter nu också. Bra effekt. Tackar. Det är som att den är jättenära. Nej, från stan. Ta tung eld.
Jag går och hämtar fyrhjulen, Anton. Eller Anders. Får man ner till bunkern. Vi flyttar på oss nu, Anton. Ja. Har ni någon strås på er? Ja. Jag har inte min på mig, för jag var tvungen att sätta om mig. Så att jag glömde lägga på den på lördagen. Okej. Ja, vi på. Åh, jag ser det. Du hade en tagg också av en anledning för att du är ledare. Vi åker ner till bunkern. Det verkar ha hål i bränsletanken, jag måste ner och reparera. Men det är inte bromsat i höger. Åt berget. Var nu en tekniker? Jag har folk där inne, Viktor. Bakom mig? Vad fan är du vägen? Är du uppe, Anton? Jag måste hela mig lite. Vad fan är du vägen? Du måste hela mig lite. Gissa vem jag är, Anders. Du måste hela mig lite. Du måste hela mig. Jag vet inte fan, jag tror du har drömt den tekniken. Nej, den var jättetydlig. Vad fan är du vägen? Jag har tagit in medicin. Var tar ni nu? I bunkern. Okej. Okay. Vi har två tekniker på berget. Väldigt nära dig, Anton. Väldigt, väldigt nära dig. Så nära att de dödar dig. Det har ju sin villa. De måste ha kört runt hos mig. Man kan inte vinna varje gång, eller hur? Det är väldigt sant. Vad är för avstånd till de där som springer då? 400. Det kommer tänka till Galena fast precis. Väst, nordväst. Vi tar han. Måste det komma en till också? Ja, det kommer österut. Vad är det då? Jag ser inte. Den är nedanför, den är i dalen här liksom. Technical i dalen. Där kommer den. Sköt han, sköt. Ja. Vänta ner. Snyggt. Jag laser en kille nu, Anders. Kan plocka han. Se dem. Det är klart, kom oss. Och det var inte förväntat sig att vi ska rädda honom. Det går väl inte att rädda det där? Det var ett jävla vrak. Jag vet inte. Det går hans kropp ligger där uppe och han bara, ja, varför kommer de inte? Okej, okay, vi ska gå upp och kolla då. Lätt att hitta i alla fall. Ja. Där bak. Kör man den stora elden.
Vad gör högsignal då? Anton! Behöver du inte night visiona? Anton! Nu dog han. Nej. Är han? Hej! Hej! Oh! Vänta då. Det ska där brinna. Anton! Jag kan få en e-strop på hans. Jag är inne. Jag hittar en e-strop på din döda kopp också. Okej. Okay. Allting löst. Tror du ut med kast på flygaren? Ska visa hur det ska göras. Ska jag flyga lite helikopter, Anton? Gör det. Pjusa på en då. Gissa. Vänta. Strulums hus. Får ingen sikte på vapnet? Bättre. Ja, men den... det blir liksom inte... när man kollar bara i night vision. Så bara att det Lasertekniker. Ta ner. Mycket enklare om man träffar rätt direkt, Anton. Om du har jättesnabbt då. Ja, det är ännu bättre när andra ska skjuta personer någonting. Där är det folk. Jag lasar den. Det är en bunker då. Jag tog eld från andra stan. Pekar ni på någonting nu? Jag ser en stråle som pekar på ingenting. Ja, den pekar på typ 7-8 pers som står där på kullen. Men det är mycket längre bort än vad de skjuter. Har ni också ett ODFPS? Ja. Eller?
nere på 18. Det är en massa folk som rasar på gatan mitt över stan. Jag försöker lasa dem. Fan, tur den vägen. Soldier, grid 0-2-7-0-0-0. Man, grid 0-2. Oh, what? Hej, Viktor. Hej. Hej. Gick det bra? Det visar verkligen att det ska gå till. Ghost är den här helikoptern hur långt som helst. Jo, jag såg att det var skenade. Så tog jag ner det med en blick. Men jag måste nu betacka mig för ikväll, mina vänner. Jag börjar bli fruktansvärt trött. Okej.